spel på sistone när Salomonsson och duktiga Alessandro ytterbackar fyller på. Sen är det intressant att se sände inhopparen, vikarien Hjalmar Jonsson som har gjort det bra i när han har ersatt Bjärsmyr, men även som idag när han ersätter Ronny. Det här är Elfsborg då. Vi sätter honom under lupp idag, nummer 8 Anders Svensson. Ska 38-åringen klara av blåvitt anfallets snabbhet? Är han slug nog? Den frågan ställer vi oss inför matchen. Han kan ju å andra sidan ta hjälp av Marcus Rodén, kanske en av allsvenskans bästa mittfältare. Målskytt dessutom i bästa derbyt på Gamla Ullevi här för ett par år sedan. Och så längst fram, nummer 9 Lasse Nilsson. I Per Fricks skadefrånvaro så gör han sin blott andra start, rutinerade Nilsson, den här säsongen. Poängbäst i Elfsborg, det är nummer 16 Viktor Claesson det, och så bra han har varit. 5 mål och 5 assist har det blivit från Viktor Claesson, den släpande anfallaren, men något U21 EM, det blev det inte för Viktor Claesson i Elfsborg. Och tränaren Magnus Haglund, han kastar ut korten så här. Ja, 4-2-3-1 brukar vi kalla det, ingen Frick. Med andra ord, det längre uppspelet mot Lasse Nilsson kommer man inte ha samma fina användning för. Stryk det i lite större utsträckning. Titta istället om man kan lyckas hitta in bakom IFK Göteborgs 2 centrala mittfältare till Claesson, som är en liten spelare som blir över. Dessutom formstark som du beskriver, Petter. Sen har vi yttrarna. Där tycker jag det finns mycket lurighet, finess att hitta på grejer själv med bollen. Men också att diagonala in med vassa djupledslöpningar. Vi kommer att sätta en del fokus på U21 EM. Det är inte konstigt. Allsvenskan gör uppehåll för 8 juni och i princip en månad framåt. Och en och annan har fått ett glatt besked att åka med till Tjeckien och representera Sverige. Vi ska träffa en av dem nu, och det är inte vilken som helst. Han har av Anders Svensson beskrivit som den största talang jag någonsin sett. Jag skulle faktiskt klippa mig idag. Så kommer du att fråga om du fick bjuda på det, så vi kan väl köra på det. Vänta, jag måste hälsa. Han kommer reta mig annars. Kom då, det får bli hälsa! Nej, det är mina, alltså där vi bor. Det är några som våra gamla barndomsvänner typ. Då är det viktigt att hälsa. Ja, faktiskt. Precis. Annars kommer jag få höra det hela... Hela tiden, att jag inte kommer hälsa bara för att jag är med nu, så... Ska vi röra oss, eller? Vi drar. Kan bli jobbigt ibland under matchen när hår kommer vid ögonen, så... Kan bli skönt lite att klippa sig ibland också. Hej, jag har tid här nu. Tia Arberg. Ja, jag ska ta hand om dig. Ja, hej. Arberg. Kom in. Yes. Hur mår du, Arberg? Just nu mår jag bra, faktiskt. Ska vara ärlig. Vad har du för plan? Vi kör kort vid nacken och sidorna. Okay. Sen så blir det lite längre så som en trappa om det, så jag menar. Yeah. Berätta om dagen idag. Vad har hänt idag på morgonen? Jag vaknade. Så fick jag ett samtal från Håkan. Han sa att han ville ta ut mig till EM. Och så blev otroligt glad och... Självklart så ser jag fram emot att få vara med i EM. Du måste vara sjukt glad. Ja, otroligt glad. Det är nog det jag har haft som mål under hela säsongen. Och göra det bra, så bra som möjligt och försöka komma med i den truppen. Så. Alltså, jag har inte varit med någonting med U21-landslaget. Speciellt inte det äldre. Så. Speltiden ser jag inte som någonting att jag ska gnälla över. Utan den speltiden jag får är ju bara en bonus liksom. Jag kommer kämpa så mycket som möjligt och försöka få den speltiden jag förtjänar. Mm. Ligger du det lite så här tiden? Ja. Så du vill ändå ha lite längre upp? Ja, exakt. Yes. Yeah. Tänk dig en normal Elfsborg-fan. Vad vet hen absolut inte om Arber? Zanelli. Wow. Att jag är nykterist. Varför är du det? Nej, jag har känt att jag inte vill blanda i såna grejer i min karriär liksom. Jag har alltid varit så här att jag inte vill göra lite så här dumma saker och såna saker. Sen alkoholen kan ju påverka på ett negativt sätt, så jag har stått ifrån med det. Det finns ju många som gillar att festa och så, fotbollsspelare och så, men jag gillar att festa nykter i alla fall. Det känns bäst så. Varsågod. Tackar.
Wow. Wow. En helt ny kille. Ja, exakt. Tack så jättemycket. Ha det bra. Hej. Det känns bra faktiskt. Det har varit roligt att träffa er och även få klippa mig också. Nu har du ju frisyr både för Allsvenskan framöver och stundande EM. Ja, precis. Härligt. Vi säger lycka till. Tack så jättemycket. Mm. Mm, den största talangen Anders Svensson sett, påstår han. Arber Zenil. Hur blev det med frisyren då? Så här ser han ut idag när han laddar för match alldeles precis i detta nu i Elfsborgs bortomklädningsrum här på Gamla Ullevi i väntan på matchen mot IFK. Jens, vad säger du om den här killen? Man blir glad. Dels har ju Arber Zenil en individuell skicklighet som verkligen sticker ut, men jag tycker också att han blandar det med en arbetsmoral som är spännande. Och sen när man får träffa den här personligheten i reportaget också, så känns det ju som att det är en seriös kille som har talangen att kunna ta vara på sin talang också. Så mycket spännande framtid för honom. Apropå U21-EM, Zenelli kom alltså med i Håkan Erikssons trupp. Det gjorde inte Viktor Claesson, och det är omdiskuterat. Ja, det är olyckligt. Jag har otroligt höga tankar om Viktor Claesson. Jag håller med dem som argumenterar om att man borde plocka bort en forward egentligen, som ändå kommer att få minimalt med speltid. Viktor Claesson, otrolig löpkapacitet, tung, stark, uthållig. Kan också göra de spektakulära sakerna som förändrar en matchbild. Så vill jag säga lite av fotbollens Peter Forsberg. Oj då, fotbollens egen Foppa. Jens, ja eller nej, skulle Claesson varit med? Jag tycker det finns plats för en Viktor Claesson. Jag tror han faller lite grann för att han räknas inte som en renodlad forward i 4-4-2. Inte som en renodlad central mittfältare, inte. Alltså han hamnar lite grann fel i spelsystemet, men han borde varit på plats tycker jag. Topp torsdag, vem leder serien efter 12 omgångar? IFK Göteborg eller Elfsborg? Vi svarar på frågan strax. Och är äventyrare. Med Mitsubishi Outlander plug-in hybrid kan jag göra nästan alla vardagsresor på el. Jag tycker det är viktigt, för naturen är mitt andra hem. Det är där jag laddar ny energi. Med färdigtippade dagens Harry är det här allt du behöver veta för att vinna på hästar. Det här är fram. Det här är bak. Ja, svårare är det inte att ha en chans på travmiljonerna. Det är bara att välja dagens Harry. Nu satsar vi miljarder på dig som drivs av att skapa stora idéer. Och på dig som gärna upptäcker det stora i det lilla. På dig som vill göra affärer på nya ställen. Och på dig som redan hittat den perfekta platsen. Vi satsar på alla er som driver utvecklingen framåt idag. Och alla som är redo att ta över imorgon. Det finns miljoner skäl för oss att satsa miljarder på fiber, 4G och wifi. Men det är bara du som vet vad riktigt bra uppkoppling leder till. För dig och ditt företag. Sändningen presenteras av Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar. Topptipset, spel på 8 matcher. Ålendo, jämför lån från flera banker. Lasse Vibe i mål! Och ingen är väl överraskad att Lasse Vibe är målskytt på nytt. Ja, Arber Zenili får det här friläget. Arber Zenili ger Elfsborg ledningen! Gamla Ullevi, Göteborg, IFK eller Elfsborg ska leda ligan efter 12 spelade matcher. Allsvenskans topp torsdag. Innehåller också bland annat mötet Djurgården IFK Norrköping förresten apropå toppmatchen. Snudd fullsatt upp mot 17 000 åskådare i strålande solsken. Och så förflyttar vi oss upp till Götaplatsen. Där ju havsguden Poseidon står staty. Snart skiner Poseidon, brukar de sjunga här nämligen före matchen. Så varsågoda.
välkomna till Malmö FF och SM-guldet här ikväll. IFK Göteborg och Elfsborg. Jörgen Lennartsson, han tänker nog lite extra på den här matchen. Fick ju kicken av Elfsborg trots SM-guld för ett par år sedan. Ja, det är klart att han vill ha revansch. Men det var ett bittert avsked. Och även om Jörgen kommer att säga nej, det här är överspelat. Nu är det bara IFK Göteborg som gäller. Så sitter en tagg där och den här matchen vill han vinna till varje pris. Jörgen Lennartsson, numera alltså tränare för serieledande IFK Göteborg. Petter Barling, Jens Fjällström är våra matchkommentatorer i toppmötet. Men allra först är det Jonas med en kändisintervju på positionen. Så är det naturligtvis, Jörgen Lennartsson. Ja, vi har naturligtvis varit inne på ditt förflutna hos Elfsborg. Och vi utgår från att du säger det är bara Blåvitt som gäller. Men har du haft några problem att tygla dig själv inför den här matchen? Nej, inte alls. Det är bara glädje att spela matcher där det är fullsatt. Och ettan mot tvåan möts. Så det är åtminstone halvt derby får man väl säga. Så att det är bara glädje. Hur slår man Elfsborg? Vad sa du? Hur slår man Elfsborg? Ja, vi ska väl försöka ha fart i vårt spel och hitta in i hålen som finns lite grann i deras svagheter. Sen måste vi se upp med Viktor är duktig i mellanrummet och deras kanter är väldigt snabba. Så att det är alltid en fråga om balans mellan offensiv och defensiv och hitta rätt där. Det känns som en ganska bra kväll för fotboll där, håller du med? Ja, det är underbart. Det är det nästan alltid i och för sig, men extra bra idag. Tack så mycket, Jörgen Lennartsson. Så långt. Vi får se om vi har Magnus Haglund. Nej, han har inte kommit ut än. Vi får avvakta med Haglund lite. Ja, det är skönt att höra Jörgen Lennartsson. Det var någon intervju med honom i Sportexpressen. Är du orolig för matchen? Nej, jag är inte orolig. Det är ingen bra egenskap. Nej, dessvärre är det lite svårt att bara plocka bort den. Oron kan ju finnas där ändå, men tänka positivt, det kan han verkligen. Vad ser du mest fram emot den här matchen? Alltså till att börja med så den här inramningen som är magisk. Vädret är jättetrevligt, inget regn i Göteborg och en gräsmatta som ser jättefin ut och dessutom två formstarka lag. Så liksom, ja, men man har ju allting som man kan önska sig till en trevlig C-more-match. Vi söker vi intervju mikrofonen nu i alla fall. Ja, vi hittade Haglund här till slut. Jag frågade Jörgen hur han ska slå Elfsborg. Det svarade han på. Hur ska ni slå IFK Göteborg? Ja, det är en intressant fråga det såklart. Jag tror att det blir väldigt viktigt med effektivitet idag. Det blir väldigt viktigt med balans i laget. IFK är bra på mycket, men framförallt är de bra på att kontra. Så vi ska se till att de helst inte kontrar. Så får vi själva kontra på dem istället. Räknar du med mest kamp eller mest spel? Jag tror vi ser en hel del av bägge delar idag. Det borde ju för en fin fotbollsmatch i så fall. Tack. Tack. Här är startuppställningarna som ni kan titta på igen. Hjalmar Jonsson får vikariera igen då för Ronje som inte kan spela. Gustav Englund spelar längst fram tillsammans med Lasse Wibe. Riks Ankersen tycker jag nycklar för att hitta på lite spännande saker som kan öppna upp ett Elfsborgs försvar. 4-4-2 för IFK Göteborg som knappar igång den här matchen där det ligger väldigt mycket i potten, den saken är klar. Här är Elfsborg med Kevin Sturellegård alla längst bak med Anders Svensson som mittback med Viktor Claesson i hålet som man brukar säga och Lasse Nilsson längst fram. Och inte minst kvicka spännande yttrar i form av Simon Hedlund och Zeneli som jag har träffat i reportage. Sådana som kan slå sin motståndare. Så är det och några Elfsborg-supportrar har naturligtvis tagit sig hit också för att bevittna den här matchen mellan IFK Göteborg och Elfsborg i den allsvenska 12:e omgången utav den med IFK Göteborg i blått och vitt och med gästande Elfsborg i gult där Elfsborg kan kliva upp som serieledare om de vinner matchen där IFK Göteborg kan göra ett mycket betydelsefullt ryck i toppen om de skulle gå vinnande ur den här matchen. Här är Engvall i sin första bolltouch. Här är Lasse Nilsson alla längst fram då. Och här är Zeneli ute på vänsterkanten. Och Viktor Claesson med sina orangea skor med nummer 16 på ryggen. Och här är Klarström som vann den där högerbackskampen igen. Och här är Adam Lundqvist. Anders Svensson med matchens första klack så här långt. Flera spelare längst fram mot boxen till som vinkar efter bollen. Och Lundqvist hittar inte riktigt dit. Svensson gör ett försök och då sticker Hedlund på den bollen mot Bjärsmyr. Bjärsmyr får problem där. Hedlund försöker gå bort och vi har matchens första hörna efter bara en minut spel. Efter att Göteborgskaptenen inte riktigt fick ordning på bollen. Jag är lite överraskad av Hedlunds diagonallöpning som kom från andra sidan och det är någonting som
Göteborgs mittbackar får vara beredda på. Framförallt Hedlund med sin snabbhet, men också Zeneli från sin kant. Det här röda pulsor som ligger på marken. I dansk vecka i Göteborg som ni säkert har uppmärksammat. John Alvbåge, 600 nollor så här långt. Klart bäst i den allsvenska statistiken. Har också klart bäst räddningsprocent, vilket vi kan återkomma till. Gustav Svensson ner och hämtar boll. Det är så många härliga matcher i matchen. Och ett är ju de där mellan Sebastian Eriksson och Svensson på ena sidan. Och Henning Hauger och Rodén på den andra i slaget om mittfältet. Bjärsmyr skickar iväg den här. Klarström är först. Här är Rodén. Alessami tar hand om honom. Här är Sören Riks. Inkastet är blåvitt. Sebastian Eriksson. Och Gustav Svensson i mittens rike. Salomonsson hittar in med den här passningen till Vibe. Och så är det Rodén som bryter. Salomonsson igen. Snappe Hedlund. Det är svårt att göra mål mot IFK Göteborg. Och det är speciellt svårt i de första halvlekarna, för där har Jörgen Lennartssons lag varit fantastiska. De har inte släppt in i 8 raka matcher något mål i första halvlek. Inte sen Jouton stängde in ett mål här för Malmö. Så har de släppt in något mål i första halvlek i IFK Göteborg. Claesson når inte den här bollen, Jonsson istället. Rodén. Sebastian Eriksson. Och då vinner Holmén frispark. Lasse Nilsson avfyrar. Inga problem för Alvbåge. Bra kommunicerat från Viktor Claesson som lugnade Arvid Zeneli i det där läget och sa: ta ner. Klarström. Holmén försöker till ingen alls, ja, förutom Salomonsson då. Skarvar på djupet mot Engvall. Här kommer Sture Ellegård. Men det fixar han ju alla tiders. Intressant att se om Vibe och Engvall kan hitta det där samarbetet som de fick att funka under hösten. Och otroligt lyckosamma och kunde skapa väldigt mycket på egen hand. Här är Viktor Claesson.
Får en liten, liten knuff av Sebastian Eriksson och Alvåge kommer ut och plockar ner. Och det är ju en Alvåge med självförtroende som vi ser agera i de där situationerna. Sig i Göteborgs backlinje med den löpningen och skapa plats för andra. För andra gången på ganska kort tid så lyckas Haitham Alisami förhindra att Simon Hedlund får utrymme på sin högerkant. Sören Riks och här är Lasse Wibe. Här har Sören Riks, tycker jag, är en jättefin position för honom. Rätt vänd bakom ryggen på Elfsborgs backlinje eller mittfält och så ser han kunna sätta bollar in mot Wibe. Mycket bra intention från Elfsborgs sida. Hedlund. Claesson tar över. Boll mot Engvall. Där är Ankersen. Ett gästspel från Adam Lundqvist tryckte dansken känna på där. Finns där, men det är med ganska mycket kraft som Rodén går in i den där tacklingen och när han dessutom inte får med sig så mycket boll i det hela, så det är ett första snack med när det ger sig till ett kort. Så där ja. Matchens första gula för detta alltså. Femte gula för säsongen för Marcus Rodén. Jag tror det är mer för kraften han går in. Jag tror att han touchade lite boll. Man får inte använda hur mycket kraft som helst. Salomonsson som varit vass offensivt. Ytterbacken slår inte den här frisparken. Det blir Sebastian Eriksson istället. Så lyfter den mot bortre. Det är Hjalmar Jonsson som kommer på den. Och Jonsson själv i ställningen vill ha en hörna, men det får han inte. Ja, det är Viktor Claesson som spelar försvarsspel mot Hjalmar Jonsson på förtjänstfullt sätt där. Och det är inte så att ryggen på Claesson som är sist på den där bollen. Hjalmar Jonsson känns inte som en sån där som brukar försöka fuska till sig. Det är just de som fuskar, Jens. Ja, ja men... Nej då. Förstår du menar. Claesson. Har vi Claesson i motsvarande läge som Riks hade här för en stund sedan? Om det är IFK Göteborg som kommer in med sina yttermittfältare i ytan bakom motståndarnas mittfält, så är det definitivt Viktor Claesson som kommer in som den gubben i lådan för Elfsborgs del.
Hauger och Rodén stänger vägen för Lasse Wibe. Snabba dribblingar av Riks. Seneli kommer bra fram här med bra fart. Salomonsson kommer tillbaka. Ja, Gustav Svensson till och med. Så är det. För här är Salomonsson. Lite intressant, vi såg alldeles nyss Arbel Zeneli som vi hade reportage inför matchen, just den här egenskapen att våga utmana sina motståndare. Första gången han fick ett läge mot Emil Salomonsson, lite försiktig blev han i kapphunden. Här i nästa läge tar sig an Gustav Svensson, tar sig förbi på lite annan fart. Det är så viktigt för den typen av spelare att få ett par lyckade ingripanden från början och kunna ha det att bygga på. Claessons passning hittar ut till Adam Lundqvist. Han är nästan inne på plan där. Magnus Haglund som bygger sitt Elfsborg på fart och energi, säger han själv. Tycker att laget släpper till lite för mycket kontringar emot sig. Får hålla sig till det där tekniska området, Magnus Haglund. Kan bli blåvitt. Bra sekvens i IFK. Och då är det Wibe som tar över. Alessandri fyller på. Wibe vänder inåt. Engvall mot Svensson. Ja, det var det nära för Göteborg. Insläppta mål efter 11 spelade omgångar har IFK Göteborg. Det är Blåvitts näst bästa allsvenska facit någonsin. Efter så många omgångar. 96. Enda gången de har varit bättre. Sören Riks. Släpper till Wibe. Hopps. Och springer och hämtar den där själv. Passar till sig själv. Lasse Wibe. Finns där inne igen. Svensson är där. Här är Gustav Svensson istället. Och här är Lasse Wibe.
Så det är på rätt sida. Här har vi en hands kanske. Här Larios friar. Larios friar. Ja, det där vet i tusan alltså. Vi ska naturligtvis titta på det igen. Men först, ja, det blir Blåvitt som hade chansen att gå till anfall i alla fall. Ja, intressant, intressant situation. Fin löpning från Vibe, återigen. Klarström nickar bollen till Svensson som har lite flyt när han får den till Holmén. Engvall, kan han få vita den där mot Sören Rik? Jajamensan. Här kommer Sören Rik som skjuter. Den landsmannen. Sture Elegård klarar. Ja, Lerius i centrum. För det här. Ja, det är Sebastian Holmén som jag tror sträcker upp armen för att vinka på att det borde ha varit offside på Vibe i det där läget. Men han vet precis vad han gör när han sträcker upp den där armen. Och jag tycker att den känns bestraffningsbar. Det är inte så att bollen kommer med någon enorm kraft. Ja, avståndet är kort i det där läget. Men jag tycker det finns möjlighet för Sebastian Holmén att snabbt rycka ner den där handen och undvika att den touchar. Så från Elfsborgs sida, tacksamma för att det inte kom ett domslut från Lerius sida. I Göteborg skulle det vara mycket upprörd. Mm, Göteborg som inte fick straff häromdagen för Moshekwis hands när Djurgården var här och spelade heller. Fick dock straff senare i matchen ska vi se. Engvall. Här har vi Sören, eller Lasse Vibe, ja. Det är bara två lag i Allsvenskan som han har mött och inte gjort mål på. Det ena är Falkenberg, det andra är Elfsborg. Båda lagen har han mött två gånger och misslyckats med att göra mål. Sami. Zeneli som gör ett bra defensivt jobb. Är det Salomonsson som skjuter? Efter en avvaktande första kvart där jag egentligen tycker att båda lagen låg och lurpassade lite grann på varandra. Och det var nästan mer så att de spelade fotboll för att inte det andra laget skulle kunna kontra på dem än att verkligen försöka skapa någonting själv. Så känns det som att IFK Göteborg har tagit tag i matchen på ett lite tydligare sätt. Jag tycker det finns fina rörelser mellan Vibe Riks, Vibe på egen hand, Vibe Engvall som ser lovande ut för IFK Göteborgs del. Blåvitt som är favoriter i den här matchen. Och det här bygger naturligtvis på det. Elfsborg är segerlösa i sina 11 senaste bortamatcher mot IFK Göteborg. Det säger väl en hel del och Magnus Haglund letar efter den där segern. De har inte vunnit här sedan 2003 alltså. Då avgjorde Lasse Nilsson, för han spelar här då också. 11 bortamatcher utan seger. Den längsta nu levande segertorkan på bortaplan för Elfsborg. Det var Lasse Nilsson som avgjorde senast. De vann 2003 alltså. 12 år sedan. Det finns centralt. De är luriga, Engvall och Vibe. Det de ofta gör är att de vänder direkt. Många forwards felvända inte minst tar emot bollen och så sedan står de och funderar och så knackar de den tillbaka. Det är ofta som både Engvall och Vibe mer eller mindre i första rörelsen direkt bara fräckt vänder och ger sig iväg. Och har man den fräckheten så lyckas det oftare än om man gör det lite grann tveksamt. Tre blåvita spelare inne i offensivt straffområde just nu. Nu tar också Hjalmar Jonsson steget över linjen. Det är Vibe, Engvall, Bjärsmyr och Hjalmar Jonsson. Bollen går till ingen av dem, utan Henning Hauger istället.
Och kontringsläge Elfsborg. Nilsson. Ja, kunde skarva den eventuellt vidare direkt. Claesson. Viktig bryter från Bjärsmyr som kommer från den här offensiva utflykten som han har gjort. Svensson, vilket djup han har tagit. Gammal Libro-variant nästan. Ja, verkligen. Lite rörigt i positionerna nu. Alessami, det är en härlig passning det där. Verkligen. Alessami. Sören Riks, vad hittar du på? Ankersen ville ha den. Meddelade också detta Sören Riks. Bra försvarsspel från Emil Salomonsson som vet. Stenelli styrka, snabbhet. Har två meter till godo. Grejar upp det där på egen hand. Ankersen skarvar. Här är Engvall. Här är fyndigt, det är fantasi, det är fart. Lite på vinst eller förlust från Engvall. Ja. Men ändå på något sätt lite sådär, lita på sin instinkt. Ja. Och vart man brukar ha sin omgivning och sina medspelare. Tycker lite fränare duellspel från Gustav Svensson och Sebastian Eriksson också på det centrala mittfältet. Bjärsmyr här alldeles nyss. Lite grann derbymentalitet om man väljer att kalla det här västkustderbyt för det. Som för tillfället övertrumfar det Elfsborg motsvarar. Fyra mål och två assist så här långt för Arben Seneni i den här upplagan av Allsvenskan. Från Rodén. Nej, men det är snabbare defensiva omställningar där från Gustav Svensson i Göteborg än offensiva omställningar för Elfsborgs sida. Viktor Claesson har inte ens startat sin löpning. Det där är en rätt så bra brytning i Rodén. Rätt bra start på någonting som kan bli en kontring, men så blir det ingenting av det istället. Nej, för Svensson han är fatt Nilsson. Seneli, Lasse Nilsson. Borta Bjärsmyr. Svensson. Rodén neddragen. Thank you.
Seneli. Täcker bollen där Sören Riks. Sören Riks att lägga in bollen i tidigare skede till Ankersen. Som är besviken. Petar bollen förbi Lundqvist. Vibe. Om inte danskan Ankersen kommer att ta ett snack med Sören Riks här i paus och ställa frågan: varför spelade du inte bollen? Titta gapet mellan Anders Svensson och Adam Lundqvist. Jätteläge att sätta in den där bollen i tidigare skede. Ankersens uppgivna gest när bollen kom för sent och på fel ställe. Sami hittar in till Ankersen. Svensson. Ja, det gick vägen. Salomonsson till Ankersen. Engvall och Riks och Vibe i boxen. Ankersen mot Seneli. Ta hjälp av Svensson. Titta på Elfsborg när det gäller underlaget förresten. De är ju obesegrade så här långt när de spelar på konstgräs. Det gräset har de bland annat på Borås Arena. Men på naturgräs som det är fråga om ikväll. En match, en förlust. Det var ju den matchen som ni säkert kommer ihåg mot Halmstad. Där Elfsborg förlorade. Det här är alltså andra matchen den här säsongen som Elfsborg spelar på naturgräs. De kraschade totalt i den första. Ja, elegant. Vänder bort Henning Hauger. Här är han tillbaka, Vibe. Tar sig förbi Svensson, förbi Holmén och avslutar! Men landsmannen Ellegård stoppar honom. Jag tror det är en bra räddning faktiskt. Det här är Vibe för hela slanten. Vibe börjar och drar upp anfallet och sedan lite grann så där nätt motläggsfintar sig igenom Elfsborgs försvaret och kommer till ett vettigt avslutsläge
Inte minst får han iväg en riktig pärla till avslut, men Ellegård, bra räddning skulle jag vilja säga. Eriksson med hörnan. Den är läskig den där. Och här kommer den igen och Bjärsmyder på den. Hörnan kan ju först se ut att vara ingenting där från Sebastian Eriksson. Men du ser, det är inte en spelare som går på den. Men av anledning att solen kommer in precis från den hörnan och gör att det är mer eller mindre nästan omöjligt att se bollen. Det kommer inte att finnas den möjligheten så många minuter till. Så kan Göteborg få till en vänsterhörna igen i de närmsta 10 minuterna, så räcker det nästan att få in bollen så kommer det kunna bli lite kalabalik. Rodén. Claesson. Lite ängsligt ivrigt från Claessons sida som, ja, med Lasse Nilsson, lugna ner, ta fast den där bollen, vänd upp, så hade Claesson haft nästan 2-3 alternativ i nästa läge istället för att skyffla iväg den lite grann på chans som det blev. Men vart är löpningarna? Vart är löpningarna? Tar tillbaka bollen Lasse Nilsson i alla fall. Här är Viktor Claesson. Läckert brytpass från Anders Svensson. Albert Zeneli skjuter. Vibe är förbi Anders Svensson. Riks försökte vända bort Klarström, tog tvärstopp för dansken. Och så har Elfsborg spelat över bollen ända hit bort. Claesson till Zeneli. Ja, letar sig till ett skottläge. Arberg Zeneli, så lämnar han över till Hedlund. Och Vibe spelar fri. Ankersen har Engvall med sig. Men Holmén kommer i precis rätt ögonblick. Vibe sen. Tre stycken Göteborgsspelare in i offensivt straffområde. Bort av Svensson. Vibe, det är en lång passning, men han löper smart och finns inte riktigt en beredskap där från Anders Svenssons sida och se till vad som kommer in bakom ryggen på honom. Det har funnits tendenser till det. Mera Göteborg.
Claesson. Fint sätt att få med sig bollen på tills han springer in i Hedlund. Fortsatt Elfsborgs kontroll. Den typen av kombinationsspel oftare. Sören Riks, bolltransport. Jobb för Rodén. Svensson letar passning, hittar Viktor Claesson som blir av med den. Här är Vive. Nicken från Rodén, han har faktiskt hos Lasse Vive. Mot Vibe. Ellegård kommer ut. Såg ut att dröja lite med sin löpning. Såg ut att tveka lite. Han kom från en position, Ellegård, som var ganska långt in i straffområdet. Så det blev en ganska lång sträcka ut för. Sen tror jag, liksom, när du spelar på konstgräs så får du hjälp av studsen. Man behöver inte trycka till passningar så mycket. Här behöver man trycka till bollen lite mer. Och även en sån grej, en boll brukar nog komma lite gärna snabbare till Ellegård än vad han var van vid det där fallet. Och lite förrädiskt när underlaget skiljer sig åt. Och det här är det underlag jag föredrar. Ja, det är ju en väldigt bra sådan matta också. Jättefin. Ska veta att det är tre och emellanåt tror jag också fyra lag som är på den här gräsmattan. Det kan man inte tro när man är ute och går på den. Nej. Jättefint tryck. Fem kvar första halvlek. Västderbyt. IFK Göteborg och Elfsborg. Här kommer Hedlund. Nu försöker han att springa runt Alessami igen. Det går inte den här gången heller. Trots sin snabbhet. Det gör han bra, Hedlund. Till Nilsson och sen till Viktor Claesson. Sen kommer Gustav Svensson emellan. Tillbaka till Claesson. Vibe helt fri till vänster. Ankersen. Springer och springer och springer och springer Ankersen. Och fintar och får sen in bollen till Salomonsson. Men det är ett bra fördröjande försvarsspel från Elfsborg som gör att man kommer inte åt Vibe. Bra försvarsspel från Gustav Svensson alldeles nyss också. Det här gör Claesson bra. Skottfintar, bryter in jättefräckt. Och i vanliga fall så finns det inte en central mittfältare där. Men Gustav Svensson är en utöver det vanliga när det gäller just den typen av arbete. Nilsson mot Hjalmar Jonsson. Två rutinerade herrar. Utanför bildkant. Står stilla och så när han ser att Sebastian Eriksson vänder upp, då är det som bara motorerna dras igång och löpningen på gång. Ja,
passningen från Bjärsmyr är exakt. Ja, duger. Sören Riks. Engvall pekar. Det är Alessami istället. Till Vibe som tar med sig bollen och avslutar! Där har vi ett exempel på den där fräckheten som jag tycker både Engvall och Vibe har i en härlig skön dos. Bara plocka med den. Förutsätta att det kommer att gå. Det blir en annat fart och ett annat flyt i det hela och avslutet absolut inte dumt det heller. 23 mål i fjol för Lasse Vibe. Han vill bryta Jan Lildamma Mattssons förbannelse. Ingen har försvarat en skyttekungstitel sedan Mattsson gjorde 1975. Den största delen för att alla sålts. De har aldrig spelat någon kommande säsong. Nej, precis. Så är det förstås. Men en del av förbannelsen. Henning Hauger i sin 50:e allsvenska fotbollsmatch. Målskytt blev han ju senast för Elfsborg när han pricksköt 2-2 mot Örebro på Borås Arena. Inte helt van målskytt dock, det var hans andra allsvenska mål. Som hård på Sebastian Eriksson som spelar sig ur det greppet. Duell mellan Engvall och Svensson. Sen får hjälp av Salomonsson. Ankersen med sig, spelar inte den här gången heller. Ankersen fortsätter att vara onda ögat, skicka onda ögat mot Sören Riks. Och här hamnar bollen hos Vibe som försöker att runda eller går och skjuta. 1-0 Blåvitt! Femte målet för säsongen. Lasse Vibe, nu har han gjort mål mot Elfsborg också. Titta gärna på armen, pekar in bakom. Här vill jag ha bollen. Anders Svensson tror nog att han inte behöver ta den där bollen utan att den kommer att gå ner till egen målvakt eller något i den stilen. Men Vibe, han löper på det mesta, han löper riktigt bra. Och dessutom att trä in den där bollen från snäv vinkel ännu bättre. Vibe belönas av för jättemånga fina löpningar under den här första halvleken. Målet igen. På rätt sida startar han. Och ingen blåvitt touch på vägen. Och så är det som du säger, Jens. Man tror liksom att han kommer ur det här, han kommer ur läget. Men en sån där målskytt gör alltid mål nästan. Trots den där dåliga vinkeln. Det är det sista som händer i den här matchen. Första halvlek, för det är 1-0 till blåvitt. IFK Göteborg skaffar sig 5 poängs försprång i tabelltoppen och nu det här står sig. Lasse Vibe 1-0 precis på slut. Ja, definitivt, och det är precis som Jens och Petter inne på. Just löpet är väldigt bra, men att han trär in bollen på det viset, det är inte det enklaste i världen. Annars är det ju Göteborg som har tagit tag i matchen, styr och kontrollerar Elfsborg. Vad säger målskytten, Jonas? Ja, det får vi höra nu, Lasse. Jag berättar gärna om det där målet. Tänkte du att bollen verkligen kunde komma? Ja, så är det. Jag har väl gjort det innan också. AIK borta, som du precis sa. En passning från Bjessa som han väl får assist på nu. Gå förbi Jakob. Det är bara att gå. Man springer mycket, man springer många meter i en sån match som inte blir någonting av. Så får man lite betalning och utdelning. Det känns bra. Annars känns det som det har varit ganska låst. Tycker du också det? Nej, tycker jag inte. Tycker vi spelar ganska bra. Tycker jag Elfsborg står lågt, skickar mycket djupledsbollar när de väl får bollen. Bra tryck, tycker jag. Fansen här borta i hörnan, de slänger in massa rödpölser. Gör er extra hungriga här, ni danska? Ja, eller hur? Jag kan väl ta med en i paus här och
käka lite gott. Bra, lycka till i fortsättningen Lasse Vibe. Därmed kommentarer ett mål ifrån honom så här långt. Det är ju supervecka, fast på danska. Vad säger de? Super-Uge? Super-Uge! Ja, så är det. Du har ju varit där i flera år, 7 år eller vad det nu var. Ja, stämmer. 7,5. Och danska grundlagsdagen, som är deras motsvarighet till nationaldag, får vi väl säga. Imorgon, nåväl, Lasse Vibe 1-0 för IFK Göteborg mot Elfsborg. Djurgården leder också över IFK Norrköping i den andra toppmatchen den här topptorsdagen. Vi tittar på det och snackar IFK Göteborg Elfsborg om en kort stund. Sändningen presenteras av Topptipset, spel på 8 matcher. Lendo, jämför lån från flera banker. Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Och blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar. Men jag trodde att det skulle vara både svårt och tidskrävande att jämföra olika lån. Men genom Lendo så fick jag snabbt koll på vad olika banker kunde erbjuda just mig. På Lendo får du snabbt och enkelt en personlig sammanställning av flera bankers lånerbjudanden. Så när du ska låna pengar, börja alltid hos oss på Lendo. Irriterad hud behöver svalkas. Bäst att vårda och kyla på rätt sätt. Prova nya Nivea Men Sensitive Cooling Moisturizer. Det uppfriskande sättet att vårda känslig hud. Nivea Men, it starts with you. Surfläge i sommar. Köp helt nya 4G-plattan Galaxy Tab A för bara 99 kronor i månaden när du skaffar eller förlänger ditt mobilabonnemang. Just nu ingår surfanslutning. Välkommen till Telia. Pacific Rim, premiär 6 juni på C-more, C-more.se och i våra appar. Missa inte Malmö FF Djurgården söndag 7 juni 17.00 på C-more och i våra appar. Till oss IFK Göteborg leder över Elfsborg i toppmötet med 1-0 och skaffar sig 5 poängs försprång i tabellen. Om nu 3-poängsfördelningen den här matchen skulle stå sig på detta sättet. I övrigt Djurgården 1-0 mot IFK Norrköping och Kalmar, trots en missad straff av Viktor Elm, leder över Hammarby med 1-0. Så här har det sett ut på gamla i den första halvleken. I en match som, om vi pratar målchanser, mest ändå har tillhört IFK Göteborg. Ja, man har ju i alla fall haft intentionerna i kombinationsspelet. Vi har haft ett par distansskott från Vibe och Elfsborg egentligen bara, tror jag, medvetet riktat in sig på försvarsspel. Medan Göteborg har försökt hela tiden. Och i 45 minuten så kommer Vibe förbi på det sättet på Mattias Bjärsmyrs första passningspoäng på säsongen. Ja, det var nog inte meningen att gå på Vibe, men Vibe såg också första touch på bollen när han rundar här. Kevin Stor är absolut av högsta klass och precisionen att sätta den i den svåra vinkeln, det är väldigt bra gjort. Och IFK Göteborg har bara släppt in 5 mål på hela säsongen så här långt och det är klart att öka pressen på Elfsborg inför den andra halvleken. Annars finns det ju någonting att diskutera om, nämligen handsituationen. Straff eller inte när IFK Göteborg inte fick en 11 meters spark. Ja, man måste ju säga att det är en solklar straff. Lärje står också väldigt bra till liksom, och det är inga större problem. Jag menar, det handlar ju om liksom först och främst då armens position. Ja, du spelar inte fotboll där uppe med armen. Här försöker Holmén bara få till att det ska vara offside då. Sen handlar det ju om armens avstånd till bollen och det är inget skott så du hinner ju ta ner armen. Och så är det armens rörelse man ska fundera över och som sagt, du hinner ta ner armen där så att det är klart att det ska vara straff. Och det är, jag vet inte riktigt hur då Lergius bedömer det här att det inte skulle vara straff. Fotbollen svarar ju alltid att det är domarens bedömning på sista raden så att då kan vi stå fast att då var det inte straff då. Men hade den bedömningen gällt som du pratade om, Hasse,
så hade det alltså varit straffspark för IFK Göteborg. Vi pratade om Arber, Seneli, före matchen. Hur har han varit? Ja, han har haft jättesvårt hela Elfsborg. Jag tror det kanske beror på att man väljer att backa hem till mittlinjen vad det gäller utgångspositionerna för försvarsspelet, och det hämmar också anfallsspelet. För han har blivit väldigt passiva, stillastående i Elfsborg. Jag tror både Simon Hedlund och Arber Seneli helt enkelt måste söka upp bollen själv, inte vänta, för att det är så trångt och svårt för dem att spela sig ut. Så jag tror de helt enkelt bara söker upp bollen, rör mig mot bollen, stå inte still på en yta och vänta på den, för det är så trångt och det är tajt och han blir alldeles för ofta felvänd. Så jag tror han helt enkelt måste komma ner djupare och möta bollen för att göra sig själv rättvänd. Men det gäller Simon Hedlund också, bägge yttermittfältarna. Och Arber Zeneli är alltså uttagen i U21-landslaget som spelar Europamästerskap när vi kommer in i mitten på den här månaden. Det är inte Viktor Claesson, men det var ett frågetecken. Du sa att Viktor Claesson, det är fotbollens motsvarighet till Foppa, alltså motsvarighet till Peter Forsberg. Precis. Det är ganska rejäla ord i och för sig. Det är väl den som ändå har varit aktivast i Elfsborg offensivt utan att få till det riktigt heller. Försökt varit väldigt bra liksom i understödspositioner han varit hela tiden. Alltid tung, liksom tålig, uthållig, stark i det han gör, och är den som ändå tycker jag har försökt mest utan att glänsa på något sätt, tagit några skott, löpvillig som han alltid är. Vad är det du blir så tilltalad av när det gäller Viktor Claessons fotbollskunnande? Det är nog hela paketet skulle jag vilja säga, det han innehåller. För att det är inte bara att han är medelbra på allt, utan han gör en del spektakulära saker. Kan också bryta mönstret, upplever jag, både i offensiven och defensiven. Sen kan man ju säga kanske en orsak till varför han inte är uttagen. Jag menar, han har nobbat U21 några gånger, och kanske är det här en spelare som söker trygghet. Och kanske därför inte riktigt så att säga blommar ut fullt ut. Två matcher till är det alltså den här kvällen. Vi ska strax till toppmötet i Stockholm på Tele2 Arena mellan Djurgården och Norrköping. Men först till Stefan Klemets i Småland. Ja, här i Kalmar är det hemmalaget som har varit i spelförande laget under de första 45 minuterna och fick en straff i den 17:e matchminuten när Marcus Antonsson, som har varit het den senaste tiden, fälldes ut av Tim Markström. Viktor Elm fick chansen från 11 meter, fin räddning av Markström. Kalmar har skapat flest målmöjligheter under den första halvleken. Här Marcus Antonsson, fin mottagning, avslutet precis 1-0 i den 29:e matchminuten. Hans fjärde mål på lika många matcher. Bollinnehavet 57-43 under den första halvleken. Som sagt, Kalmar har haft flest chanser. Återstår att se om Hammarby kan komma tillbaka i den här matchen. Ja, toppmötet i Stockholm. Där leder Djurgården med 1-0 mot IFK Norrköping efter första 45 minuterna i en match som har varit ganska bra, men där Norrköping har haft oförmågan att inte skapa någon riktigt het chans. 1-0 kom på ett väldigt vackert sätt när Haris Radetinac låg bakom det hela, skickar in bollen mot skyttekungen i allsvenskan Mushekwi, som bröstar ner bollen och tittar på Sam Jonssons avslut. Ett av de snyggaste målen den här säsongen i Allsvenskan. Inget snack om saken. Och Sam Jonsson gör sitt andra mål i Allsvenskan. Och så var det nära igen, bara minuten efter det här ledningsmålet. Men då är David Mitov Nilsson med på noterna och stoppar det försöket från Sam Jonsson. Och Djurgården tycker jag leder rättvist efter första 45 på Tele2 i Stockholm. Tack också till Anders Fredriksson. Kommentar Hasse till matchen Djurgården-Norrköping. Vilket, nu leder ju Djurgården, men vilket av de här två är lite känsla av att hänga på i toppstriden? Ja, det är nog Djurgården. Även om jag tror bägge lagen kanske får svårt över 30 matcher. Men Djurgården har ändå den något bättre bredden, den något bättre bänken, och är inne i ett otroligt stim för tillfället. Ja, det är Djurgården, det är Malmö FF och det är Elfsborg med 24 poäng, och Blåvitt har ju ryckt lite grann. Hur var det där målet? Sam Jonsson, vad säger du? Ja, det tillhör de kanske tre snyggaste, va? Så här långt skulle jag vilja säga, i Allsvenskan. Jaså? Vi har Rodevågs, vi har Bahouis och vi har Sam Jonsson som sticker ut lite extra. Jag hade hoppats att vi skulle se det igen. Här kommer det. Ja, det är ju Mushekwi också som ställer upp som lite target-spelare här och bara bröstar ner den. Sen tar den på volley och ja, det är en skaplig missil det där. Den är med och konkurrerar, även om jag fortfarande håller Rodevåg som det tekniskt bästa utförande och vackraste målet så här långt. Så är det. Det är 1-0 till hemmalaget i samtliga tre matcher som pågår i den här topptorsdagen som vi kallar det för på Simon.
Sometimes your worst self is your best self. My strong suspicion is we get the world we deserve. This isn't me doing this. This isn't me. This girl's gone missing. Nobody cares. True Detective, säsong 2. Premiär 22 juni på C More's kanaler. Irriterad hud behöver svalkas. Bäst att vårda och kyla på rätt sätt. Prova nya Nivea Men Sensitive Cooling Moisturizer. Det uppfriskande sättet att vårda känslig hud. Nivea Men, it starts with you. Surfläge i sommar. Köp helt nya 4G-plattan Galaxy Tab A för bara 99 kronor i månaden när du skaffar eller förlänger ditt mobilabonnemang. Just nu ingår surfanslutning. Välkommen till Telia. Jo, tidigare så lånade jag till bilen på ett ställe och renoveringen på ett annat och handlade på kredit som jag betalar av varje månad. Så nu kände jag att det var dags att samla alla lån på ett ställe. Att lägga om flera lån till ett samlat lån ger dig en bättre överblick över din ekonomi, samtidigt som du får möjlighet till en lägre ränta. Välkommen till oss på Lendo. Sändningen presenteras av Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar. Topptipset, spel på 8 matcher. På Lendo, jämför lån från flera banker. Elfsborg, vad ska göras inför den andra halvleken? Magnus Haglund har en del att fundera på. Ja, jag tänkte säga så här innan Vibes mål. Haglund kommer vara jättenöjd nu att gå in med 0-0 och försöka förändra lite. För att man måste få med Simon Hedlund, man måste få med Seneli i offensiven. För det händer ingenting i ytterzonerna för Elfsborgs del. Och man måste också hitta Viktor Claesson mellan Göteborgs backlinje mittfält för i huvud taget egentligen kunna börja skapa någonting. För IFK Göteborg har bara sett in 5 mål på hela säsongen. Det borde ju, det är klart att de har lite extra ryggrad i ett sånt här läge. De är oerhört svårslagna, oerhört organiserade, disciplinerade. Rollfördelningen är jätteklar, man gör sitt jobb. Och men man har dominerat de första 45 minuterna, så att jag tror ju ändå Elfsborg kan så mycket bättre. Så jag tror inte vi får se samma matchbild under de sista 45. Jag tror Elfsborg kan och måste börja prestera nu. Mm. Det är klart att Lennartsson är säkerligen rätt nöjd, va? Ja, det är det ju. Så frågan är lite vad han pratar om. Han kommer säkert att säga, vi håller i det här, vi styr, vi får långa anfall. Man är väldigt löpvilliga utan boll, rörliga utan boll. Och när man tar de här löpen, det betyder ju också att Elfsborg blir väldigt passiva, stillastående. Jag tror Elfsborg kommer ta ett högre försvarsspel nu i andra halvlek. Vi får besked om det nu. Jonas, berätta vad som väntar. Ja, jag frågar Magnus Haglund istället. Magnus, ja, vi efterlyser lite mer från er. I vilka delar måste ni förbättra er, tycker du? Jag tycker att vi sista kvarten kommer in i det ganska bra. Har ett få igång vårt passningsspel då, men vi spelar tyvärr inte klart våra anfall. Så vi slutar ändå med att Göteborg får tag i bollen och antingen kontra eller spela etablerat på. Så att vi får bli bättre på att fortsätta sätta fart på bollen som sista kvarten och sen se till att spela klart för anfall så vi får försvara samlat. Vi har också saknat spel i ytterzonerna, håller du med? Ja, vi kan absolut göra det mer och bättre. Tack. Säger Magnus Haglund, vad förväntar du dig Jens den andra halvleken? Ja, ett Elfsborg som är aktivare än vad man var i första halvlek. Och jag tycker liksom, vart har de ett numerärt övertag i förhållande till IFK Göteborg? Jo, man har det på centralt mittfält. Och då tycker jag lite grann att man borde försöka utnyttja det mer. Just nu så tycker jag att Gustav Svensson och Sebastian Eriksson härskar i de regionerna. Och ska man få Viktor Claesson fri så måste man våga utmana även spelmässigt där inne centralt. Och inte bara vara orolig för att man ska åka på kontringar bakåt. Välkomna ska ni vara till den andra halvleken av västderbyt. El Vestico, som det kallas. Jaha, i vissa. Man hittar på det. Jag vet inte vem som hittar på det. Det var inte jag i alla fall. Men det är Elfsborg mot IFK Göteborg. Det är Göteborg i blått och vitt. Och det är Elfsborg som spelar från höger till vänster. Det är IFK Göteborg som leder den här matchen dessutom. Efter ett mål precis i slutet av den första halvleken av Lasse Wibe. Lasse Nilsson, ja, får fram målen till Rodén.
Marcus Rodén! Och får han i turen själv också? Nej, då får vi Hjalmar Jonsson bort. Kan väl tala för IF Elfsborg och lite glädje för Elfsborgs-supportarna. Elfsborg har alltså legat under i matchen men lyckats vända till seger vid 5 tillfällen den här säsongen. De är allra bäst i just den spelformen i hela allsvenskan. 5 gånger har de vänt underläget till seger. Det är en tuff uppgift naturligtvis att göra det borta mot IF Göteborg med tanke på det spel som det laget presterar och det defensiva storspel som de visat upp. Men de vet hur man gör. I många andra fall i alla fall. Elfsborg. Sebastian Eriksson spelar fel här. Hauger var före Ankersen. Anders Svensson kliver upp. Zeneli. Rodén, ja, är bra spelat. Viktor Claesson! Och här är i alla fall bollen passerad Alvåge, men det räcker inte. Härlig nedtagning av Zeneli. Bra defensivt arbete av Sören Riks. Blixtrande start från Elfsborg i första halvlek, eller i början av andra halvlek. Mycket väl inträtt tycker jag från Marcus Rodéns sida till Viktor Claesson. Och Rodén även bra i det här momentet när Lasse Nilsson möter ner och så sedan så får man iväg en Rodén i djupled. Tåpajen är absolut ett bra och användbart medel. Inte långt ifrån att ge resultat. Ganska tydlig förändring i upptakten av andra halvlek. Just hur högt upp som Elfsborg trycker upp sina ytterbackar. Håll koll på det, Klarström och Lundqvist. Och istället ta ner Henning Hauger i speluppbyggnaden. Får se om det fortsätter. Anders Svensson. Ja. Försöker dra iväg därifrån. Men då ska man passera den här killen. Som ni ser är överlägset bäst när det gäller räddningsprocenten. Tvåa är alltså Lars Kramer. 79%. John Alvåge är uppe på 87. Sitter bra till i kontraktsförhandlingarna. Han har en kontrakt som går ut vid årsskiftet, John Alvåge. Ja, ett jättefint försvar framför sig som gör nog att en del av de där avslutet så kommer mot honom. Inte kommer från bästa tänkbara läge. Alvåge är duktig också. Claesson. Hedlund och Nilsson lurar i straffområdet. Hauger ner som en tredje back och så trycker man upp Ström på höger sidan och så sedan så på andra sidan här Adam Lundqvist. Lundqvist. Zeneli. Kliver in i Hedlunds väg. Förlorade bollen men nu gick till blåvittspelare. Och så sticker Ankersen i mitten av planen. Och Alessami, nästa spelare, att få en skopa med ovett av Ankersen. Som har varit i en rad lägen men inte fått bollen framförallt under den första halvlek. Zeneli. Thank you.
Salomonsson. Ankersen får sig en smäll från Adam Lundqvist och vi kommer få en blåvitt frispark. Kan nästan gå under rubriken tjuvsmäll. Så här såg den ut. Och markera att du ska inte få vända upp med bollen och hur som helst. Mm. Jonas! Ja, nu när Viktor Prodell kommer in här så springer Jörgen Lennartsson fram och kallar till sig Alesami med en gång och pekar och ger Alesami instruktioner om just Viktor Prodell. Kan vara någonting att följa. Alesami och sin tur gick fram till Sören Riks. Prodell in med nummer 22. Lasse Nilsson ut efter bara 52 minuter. Sebastian Eriksson ska slå frisparken. Ankersen. Och dessvärre för Lasse Nilsson som varit en väldigt skadedrabbad i sina senaste år som fotbollsspelare så har han haft sönder baksida lår idag. Aj, aj, aj. Mm. Inte bra. Per Frick redan skadad. Nilsson bandageras. Sami. Dribblingen från Anders Svensson. Kan det stå honom dyrt kanske? För här är Vibe och här är Ankersen. Nu fick han bollen och träffar honom på klacken. Rodén drar på sig frispark. Jag tycker inte det där var något andra kort, men har ju ett sen första halvlek och bara har det i åtanke när han ger sig in i olika typer av dueller. Mattias Bjärsmyr är framme och påminner när det är som. Rodén den som orsakar flest frisparkar i Elfsborg. Drog han på sig en till. Frispark som kan bli farlig. Mm. Sebastian Eriksson bort av Holmén. Bra. Har nästan hela Elfsborg mittfältet bakom sig när han spelar fram sen bollen till Sören Riks. Riks ändå. Inspark. Det var ett sånt här läge där det lätt blir straff. När Sören Riks ger sig iväg och hamnar in framför. Jag tror Adam Lundqvist. Lätt att man råkar trippa motståndaren i bakhasorna där. Och Lundqvist lyckades hålla sig undan i det där läget. Var det med hörna eller inte? Sannolikt inspark. Det var ett flipperspel däremellan. Ja. Det är lättast att se. Bra boll. Från Hjalmar Jonsson till Engvall. Som har Vibe bakom sig. Engvall bestämmer sig inte riktigt. Holmén till Hedlund. Som är steget före Alesami. Claesson. Rodén. Ja, bra brytning Gustav Svensson.
Svensson och Vibe. Iskallt av Anders Svensson. Iskallt. Hur vågar han göra sådär? Vibe stormade fram. Galen eller genial? Det blir någon del av det. Alexander kommer fram bra. Vibes passning mot Engvall. Stoppas av Holmén. Alexander tillbaka här igen. Får han börja om. Ankersen går på djupet. Här kommer bollen. Även om inte den här passningen gick rätt så tycker jag Alexander har visat prov på väldigt fin spelförståelse och en spelskicklig. Vårdat passningsspel, lugn och fin med bollen. En sån som skapar spel på sin kant. Och, han har överraskat väldigt positivt mig, måste jag säga. Här är det bra jobb av Rodén och Zeneli som gör att Elfsborg kan gå på attack. Claesson sen som inte får någon frispark. Svensson. Våga följ med. Zeneli. Claesson. Stoppas av Ankersen. Riks. Ja, titta vad snabb han är, Riks. Han är förbi Hedlund. Som jag anses vara en av allsvenskans snabbaste spelare. Och då har ändå Sören Riks bollen. Ursäktande hand från Sture Ellegårds sida. Att slå upp en lång boll mot ensam Prodell när precis Hedlund har varit nere och tagit det hemjobbet. Och så ska Hedlund sen vara där uppe och gå på touchen också ungefär. Värdera när man lägger den längre och när man håller i bollen ett tag. Hauge. Han tar vägen mittemellan Engvall och Vibe Anders Svensson. Skriker åt Prodell att röra sig. Rodén. Prodell. Bjärsmy. Följsamt. Bra kontringsvägen. Viktor Claesson stoppar det. Hauger. Engvall.
Viktor Claesson. Klarström in. Henning Hauger fyller på. Skottläge för Rodén. Hur gick det med, vad har det gått? Jag tror det är Sören Riks. Sören Riks. Aj, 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 aj. Jag tror vänsterbenet som han... Vänsterfoten som han får under sig när han... inte måla fan på väggen, men för en som har skadat korsbandet en gång och vet att ungefär i det där läget som man kan dra främre korsbandet. Den 7 april 1997 gjorde han allsvensk debut, Anders Svensson, mot IFK Göteborg just. Och tänka sig att då var Gustav Engvall bara 11 månader ung och hade väl knappt lärt sig att gå. Idag har de mötts. Engvall lyckas inte göra något mål. Svensson har spelat bra längst bak. Thomas Mikkelsen kommer in istället för Gustav Engvall. Och de gör det här bytet trots att Sören Riks alltså fortfarande ligger och får... Ja, nu kallar man in Bård här för att ta ut Sören Riks. Och det ser inte bra ut alls där. Om ni tycker att Anders Svensson har varit med länge så är det inget emot hur länge den här båren på Ullevi har varit med. Ja, det blir lite att stuva om här i så fall för Göteborgs del. Erik Hamrén, Sveriges förbundskapten, på läktaren. Vad spanar han efter tro? Ja, det här ser ingen vidare ut för Sören Riks, dessvärre. Lång behandling fick han och vrider sig i plågor när han rullas ut här. Han gör med sitt ansikte i tröjan där. Det där bådar inte gott. Och då tvingas IFK Göteborg till sitt andra byte. Tom Pettersson kliver in. Jag kan tänka mig att Sebastian Eriksson går ut på kanten där Riks har spelat sen tidigare. Och så Tom Pettersson in på centralt mittfält ihop med Gustav Svensson istället. Svensson. Zeneli mot Claesson. Här är Adam Lundqvist. Prodell finns där inne. Alvbåge finns där inne. Eller nyinsatte Mikkelsen. Alltså nu får ju Elfsborg ganska mycket bollinnehav.
Man har ganska mycket spelare centralt i planen, alltså man tittar upp på offensiva linjen. Fesenelli trycker in, Hedlund trycker in, Viktor Claesson finns där inne sen tidigare också. Men det finns inga djupledsrörelser alls. Här kommer Claesson. Salomonssons rensning går till hörna för Elfsborg. Och jag tycker liksom, så länge det inte finns djupledsrörelser så blir det svårt att skapa någonting. Alltså djupledsrörelser där man kan ha en mötande forward och en mittfältare som går i djupet. Så att man testar och drar isär det här IFK Göteborg-försvaret som står väldigt väl samlat. För om det bara ska bli kantspel, kantspel, kantspel som Elfsborg testar vidare här, då är IFK Göteborg väldigt duktiga på att försvara sig mot den typen av anfallsspel. Flera Elfsborg-spelare inne i offensiv box nu. Bollen kommer mot Claesson! Oj, oj, det... Och är det där en hans? Lerius säger nej. Lerius säger nej. Ankersen räddar bollen på mållinjen. Så här såg det ut. Ja, jag vet inte tusan alltså. Det ser ut som att det är väldigt långt ner i varje fall. Är det då någonting, någon del av bröstet eller? Jag tycker det där är arm, yep, lång väg. Arm lång väg. Lundqvist in med den här. Och det var ju ett sånt fint avslut av Claesson också. Men det tog stopp där. Då har Lergius sagt nej till två ganska... Vad vi kan se härifrån, två ganska solklara straffar. En för vardera lag. Ja. Det är väl om man nu ska hitta någon tröst i det hela för någon, ja, någon av lagen. Att det är varsin straff som de har blivit berövade. Första halvlek, ingen tvivel om man ska inte spela fotboll med armarna ovanför sitt huvud. I det här fallet får man inte använda bollen eller armen till att rädda. Och här har man ju en situation dessutom där det är rött kort på Ankersen. Så det är inte bara straffen som Elfsborg går miste om utan även en utvisning på IFK Göteborgs mittfältare. Ni såg byte också i Elfsborg där Simon Hedlund har spelat klart. Och den här killen, en annan Simon, Lundevall nämligen, nyförare från Gävle, kommer in istället. Här är Göteborgs sista hemmamatch. Den nästa har de inte först den 12 juli. Mitt i sommaren. Kamrat. Derby. Vi ska vinkla på derby så när Norrköping kommer hit. Svensson. Mot Zeneli. Minuter kvar att spela i västderbyt. IFK Göteborg leder tack vare ett mål i första halvlek av Lasse Wibe. Wibe framåt. Zeneli, Claesson,
Rodén. Pettersson bryter. Ankersen. Svensson kliver upp. Och frisparken kommer för Jakob Ankersen, som är den spelare i hela allsvenskan som vinner flest frisparkar. Mm. Inte mycket att snacka om det. Det har varit ett tag sedan, men nu är Göteborg på väg till ett anfall igen. Faktiskt ett skottförsök därifrån. Ja, han har ju visat att han har en ärtig bössa. Lär ge oss och straffar. Ja, det är nästan ofrånkomligt att vi kommer att diskutera det och att det kommer att diskuteras efter den där matchen. Ankersens här i andra halvlek. Klar arm, råder inget tvivel om. Han står rätt bra till och det gjorde han även i första halvlek. Och det är även det en väldigt klar straffskillnad mellan de två. Jag tycker bägge två är straffar. Att i Ankersens fall hade det också inneburit ett rött kort för dansken. Vi kommer att efter matchen erbjuda Mikael Lerius att uttala sig i frågan. Vi får väl se om han får något napp på det. Han vill ju inte uttala sig exempelvis efter matchen mellan Sundsvall och Malmö i den allsvenska premiären. Vi får väl se om han gör det efter derbyt. Alessami. Och här, Prodell! Ja, bra jobb och slit från Claessons sida som belönar sig och ger Prodell det läget. Zeneli. I väg av Vibe. Och Lundqvist. Lundevall. Lundqvist igen. Prodell tar ny sats där inne. Alessami iväg. Klarström skjuter inte. Zeneli. Rodén. Hörna. Jonas. Information om Sören Riks här. IFK Göteborgs läkare tittar till honom naturligtvis. Det är en vridning utav knät och man kan inte undersöka skadan vidare just nu, utan det får bli grundligare undersökning imorgon. Men läkaren var också ute och kallade till sig Mats Gren. Jag vet inte vad det kan betyda. Och Göteborg får ställa om igen. Mikkelsen. Vibe. Två tacklingar på Göteborgs spelare. Frispark för Göteborg. Lerius släpper ju fördel i första läget. Och blåser i andra. Henning Hauger varnas. Först kommer Mikkelsen-tacklingen. Ja, det är den han varnas för. Och sen är det Klarström som tacklar Vibe. Bra av Lerio som låter ge Göteborg en chans att få fortsätta anfallet. Mm. Eriksson. Holmén kliver upp men missar. Elfsborg får inkastet. En bra frispark in. Och Ankersen också. Han är ju
lyfter upp dobbarna mot Adam Lundqvist. De har haft några dueller de där två spelarna emellan här. Tredje gula kortet för Jakob Ankersen. Kommer att vara avstängd i kommande match för IFK Göteborg. Nej, inte alls någonting att prata om. Man kan bara tänka effekten där om Adam Lundqvist hade råkat sparka under foten på Ankersen. Mm. Som sagt var inte alltid om man träffar utan farligheten i sättet man spelar på. Ingen resa till Tele 2 för att möta Hammarby på söndag. Med andra ord för Jakob Ankersen. Det gick vägen för Holmén. Rodén måste leda laget framåt nu. För att komma tillbaka ännu en gång då. Som Elfsborg har gjort fem gånger redan den här allsvenska säsongen. Tvungen att dubbelkollas av domaren för att få fortsätta den här matchen. Han fick en stenhård kula rakt i huvudet där. Sen är det Mikkelsen som bjuder på det här. Här löser han väldigt bra. Sebastian Holmén. Ellegård säker med fötterna. Ankersen igen. Bråttom för Elfsborg. Ja, det är en bra passning av Alessami. Lundevall tar sig för. Zinelli. Ja, nu avlossar han utifrån. Absolut inget dumt försök. Vi börjar med bara grejen att vända upp direkt och gå på avslut. Anders Svensson. Stundtals vågat, stundtals väldigt bra också. Lever lite farligt, men den... Det mod som han visar upp i försvarslinjen efterfrågar jag lite grann längre fram i planen. Jag undrar om inte Anders Svensson också gör det. Han visar bakifrån och säger liksom, vill, jag tror nästan han vill kliva upp på mittfältet och vara en del av det också. För ska man åstadkomma en forcering, ska man åstadkomma någonting så vill det till att man vågar visa sig för bollen, göra sig spelbar. Att man när man får bollen vågar göra någonting med den. Inte bara nöjer sig med att befinna sig på planen och ta lite gärna löpningar där och spela någon passning där. Det här är en stor match. Det är en seriefinal. Det är tillfället när Elfsborg ska jaga ikapp och ta poäng av IFK Göteborg. Och då måste man ge sig själv chansen. Och jag tycker det är lite si och så. Visserligen kan man då säga ja, väldigt bra försvarsspel från IFK Göteborg som bromsar upp det hela. Men jag tror det finns en och annan spelare som
Så det finns risk för att man kommer in efter match och ser sig själv i spegeln och inte känner sig fullt nöjd med att man har gett det försöket fullt ut. Och den upplevelsen, den känslan vill man absolut inte ha med sig in i omklädningsrum efter en sån här match. Fanns ju en chans att göra en rokad nu när man tog in Jönsson för Elfsborgs del och flytta upp Anders Svensson i planen, men Jon Jönsson till vardags mittback hoppar in som forward bredvid Prodell. Då är ju signalen säker att man lägger lite mer längre bollar mot just Prodell och Jon Jönsson. Claesson sätter fart på Rodén. Ankersen i defensiven. För all del också med Jon Jönsson in i straffområdet i samband med lite inläggsspel, lite bättre möjligheter för Elfsborgs sida. Får se vad som kan åstadkommas. Frispark Ankersen. Mikkelsen en mot en där inne. Mot Holmén. Och in kommer också Sebastian Eriksson mot bortre. Bra igen av Holmén, släppa sin markering och gå på bollen där istället när han kan det. Springer mycket Ankersen. Längs ner här nu igen. Ingen frispark för Mikkelsen. Henning Hauger. Kan inte riktigt bestämma sig Hauger. Får Tom Pettersson på sig. Nu kommer lyftet. Och det är Prodell som går upp i duell mot Hjalmar Jonsson. Prodell igen. Får ett skottläge Prodell. Fortfarande inte startat någon match i år nu, Viktor Prodell. Det är hans åttonde inhopp. Hauger lyckas med den där bollen. Jonsson upp i duell. Och hur skillnaden vill det till att Prodell, Claesson och andra hugger där runt omkring. Lyfter. Många Elfsborgsspelare där nu. Rodén försökte skicka ut bollen till vänsterkanten. Missar två gånger om här. Ja, men två stycken lite längre lyft. Mot Jon Jönsson, mot Prodell. Där i varje fall bollen blir kvar runt omkring. Och det finns lite spelare runt omkring också. Så där känns... lite svårforcerat från Elfsborgs sida, så är det kanske modellen återstående fem minuterna. Holmén lyfter igen nu. Claesson. Jönsson tillbaka till Claesson. Som har gjort 18 mål i den allsvenska fotbollen totalt, Viktor Claesson, men aldrig målat mot Blåvitt. Ett fräckt mål.
Han löpte och löper alltid mycket och löper väldigt ofta bra också. Första touchen tar honom runt där. Sturelle går på ett bra sätt och ur den vinkeln är det riktigt bra avslut dessutom. Och för första gången den här säsongen blir han faktiskt utbytt, Lasse Lide. Har annars spelat 11 90-minuters matcher. Nu blir det 87 istället in med Mikael Boman. Och var det för första gången också mål mot Elfsborg eller? Så är det. Nu är det bara Falkenberg i årets upplag av Allsvenskan. De allsvenska lagen som man inte hört mål mot ännu, Lasse Lide. Det var några minuter där utöver 90 med tanke på att det tog lite tid innan Sören Riks kom undan. Ja, nej, Anders Svensson missar mot Mikkelsen som avslutar. Mikkelsen och Boman i vackert samspel. Här är Ankersen som också vill vara med. Håller i bollen bra där. Hager vänder om sen. Prodell upp i duell. Gustav Svensson tar bort. Lundevall. Rodén ser ut att slänga sig. Och reser sig på sig väldigt snabbt där. Får se upp Rodén, han har ett gult kort. Boman letar efter honom att spela. Och fixar till ett inkast. Det gör väl antagligen precis det som han kom in för att göra, Mikael Boman. Väldigt svårt att vinna borta mot IFK Göteborg för Magnus Haglund och för Elfsborg under Haglund. Zeneli. Prodell tar plats i boxen. Ja, Sebastian Eriksson kan inte hindra den här bollen att från den 90:e minuten. Ja, nu är det upp med Ellegård och hela alltet alltså. Slinka över linjen. Haglund bromsar upp Ellegård i varje fall. Stannar på egen plan halva, men jag undrar hur många fler tillfällen det ges. Vi ska spela i 4 minuter till. Här kommer hörnan från Zeneli. Och Boman sticker. Lundevall kommer fel i den här situationen. Ingen frispark utan bara inkast för Elfsborg. Zeneli kastar. Hauger lyfter. Två Elfsborg-spelare på den här bollen. Ja, lite dålig kommunikation mellan Jon Jönsson och Viktor Claesson som bägge går på samma boll. Frispark för Blåvitt. Sebastian Eriksson.
ställer de upp med ganska högt i sitt försvarsspel här i IFK Göteborg, fast de har ledningen med 1-0 i slutet av matchen. Jon Jönsson har ingen chans mot Tom Pettersson i den duellen. Här är Jönsson, här är Prodell, kommer chansen här. Simon Lundevall skjuter! Det är starkt av Jon Jönsson som vinner en nick.